Jag provar lite. Jag tror det var bra. Jag känner att jag slår inte runt hoppiga lagen när jag får flytta om sig helt. Men tung, han kräver mer rätt teknik. Det är ändå ganska tungt. Ja, då tog jag det. Jag låter att jag var där. Så. Men det är så reflexat en väg, önskar jag. Ja, han är lite där klubban. Jag tror att du censurerar den här biten på slutet när jag fick en vaxla. Jag känner att det är inte barnvänligt. Ta strejk på som en video. Våld med svärande vaxla. En sån tänkte jag. En sån, ja. Titta här. Vill du se den? Han låg. Nej. Det var svärd. Han var kul där. Det fan också. Det är ju värt 200 kronor. Oj, gött. Ja.